Samtidigt så rundas ju året av kalendermässigt. Vi rundar av genom att släppa ett helt nytt vin. Brännland Apple Ice. Hej, jag heter Andreas Sundgren och jag är grundare och vd för Brännland Iscider. Precis i dagarna, vi befinner oss i mitten, slutet av november, så påbörjar vi vår 10:e kommersiella årgång genom att pressa äpplen i vineriet. Samtidigt så rundas ju året av kalendermässigt och vi rundar av genom att släppa ett helt nytt vin. Brännland Apple Ice. Det här är ett lätt, mineraliskt äppelisvin med mycket citrustoner. Och det skapade nästan sig självt i vineriet 2020. Och det släpps nu på Systembolaget den 25 november i en begränsad upplaga. Om ni vill veta mer om hur det här vinet kom till och höra mer om hur vi känner och tycker inför det, så finns det en film med mig och Joel Wallander, vår flygande vinmakare från Georg Breuer i Tyskland, att titta på, som är trevlig. Annars så kan jag bara rekommendera att ni springer till Systembolaget den 25 november och plockar upp en av de 480 flaskor vi släpper då. Och att ni njuter av Brännland Apple Ice och av julen.